Jag älskar och isbada. Alla som mår bra borde testa och isbada. Hälsofördelar med isbad. Stressreaktion. Isbad kan hjälpa till att minska stressnivåerna genom att frigöra endorfiner och stimulera parasympatiska nervsystemet, vilket främjar avslappning, förbättrar sömnkvalitet. Regelbundna isbad kan bidra till att förbättra sömnkvaliteten och öka energinivån under dagen. Och jag säger bara, kom igen nu för att du ska gå och köra ett isbad. Ha en fortsatt trevlig dag. Adios amigos.